A gança dos ovos de ouro. Guldgåsen. Guldgåsen. Det var en gång en jägare som bodde långt inne i skogen. Han var enkling och hans behov var små. Han tillagade sånt som han kom över. En hare, en mus och vissa dagar, om han hade extra tur, till och med en fasan. När han inte lyckades få tag i något åt han grönsakssoppa. No dia seguinte, de manhã cedo, o caçador acordou e foi a correr ao quarto do lado. Encontrou lá a gansa a cantar baixinho para si própria. E ao lado dela estava um objeto grande, brilhante, em forma de ovo. Tidigt nästa morgon vaknade jägaren och rusade in i det andra rummet. Där fann han gåsen som sjöng stilla för sig själv. Och bredvid henne låg ett stort, glittrande, äggformat föremål. O caçador pegou-lhe. Era Jägaren tog upp det. O caçador pegou-lhe. Jägaren tog upp det.